Nej, det är såhär. Vänta, ska du, jag lägger till på det. När du sa att han inte hade kommit ut i garderoben än, så ska jag säga Burnwich och såhär Brunwich. Okej, nu kan du gå. En AV som går och skjuter ner i ramp. Flera ramp. Alltså vad fan gör du? Jag vill ha en idé på den runden, Roma säger inget. Ja, jag har ingen ljud på. Gör såhär, kör tysta leken. Pratar och åker ut, den kickar vi alltså. Så den som pratar nu på en minut, den åker ut och kickar vi den. Tre, vi börjar när det är warm-up på den här. Det var, varför? Ni är fan galna. Det är tysta leken, brukar jag. Spela. Bara, men det är bara... Vänta, här vänta, får vi skriva? Bye back. Är du sim? I thought you were good dude. Åtta en damage. What the fuck, det kommer bakom sånt jävla. Vad fan? Jag tror Alvin trollar. Hur har jag glömt att trolla? Jag har fan kickat. Mot och kick. Ja, om ni kickar mig här. Du mot är mig, hallå? Oj. Ja, men jag läste Alvin och då tänkte jag. Det är en fråga, Alvin har lite slopp frågor tycker jag. Ja. Jag läste Lidien slopp och då tänkte jag. Det var det. Tre lag, två korta. Tre lag, två korta. Ja, världen ska hon säga slår på. Tre lag, två korta. Tre lag, två korta, okej. Okay? Okej, okay, vem stod framför mig? Vem stod framför mig? Vad gör du? Jag hoppade! Du är äcklig i huvudet! Okej, okay, jag axar han, jag är helt hundra. Helt hundra. Tror jag. Jag spelade inte bajs, hallå! Jag är inte åtta! Han har två åtta! Två åtta! Jag drog ett. Stäng av programmet, jag laggar fortfarande. De går till A! Stäng av programmet! Jesus! Ska du kolla om jag verkligen kunde gå på vatten? Gå upp, hallå. Så jag kastrerar dig, 3, 2, 1. Jag kommer inte upp, hjälp, jag sitter fast, jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Jag kommer inte upp. Vad dåligt. Bra. Bra gud. Bra god. Va? Jag drog fan två stycken och du säger bra till gud. Jesus får aldrig cred. Här Filip. Men Karlsson, det går inte. Karlsson fick min. Men Karlsson, det är min. Jag behöver en dropp, Karlsson. Jag behöver en mer. Nej. Lägg bara 10 HP. Oj! En under julgranen! Sitta med en, sitta med en. Åh, grabbar.